Och då är vi på 48 detaljplan för Brandbergen Söderby 2:60 och Söderby 2:61 med flera för antagande. Är det någon som önskar ordet? Göran Svensson, Socialdemokraterna, varsågod. Tack ordförande, fullmäktige och åhörare. Vi har ju byggprojekt runt om i kommunen. Vega, Handen, Tungelsta, Västerhaninge, Jordbro. Och nu har vi ett stort projekt även i Brandbergen. Som jag tror kommer ha väldigt stor betydelse för Brandbergen och vår syn tror jag på Brandbergen. Det här förslaget det innebär ju att vi kan se framför oss drygt 300 nya bostäder. Över 3000 kvadratmeter kontorslokaler. Och det är ju den här ytan som idag ligger mellan Brandbergens centrum och Brandbergsleden. Som vi vill få säga att idag är den här ytan inte särskilt tilltalande. Och tanken kort med den här planen det är ju att man däckar över den nuvarande parkeringsplatsen. Bygger hus och gårdar ovanpå den nuvarande parkeringsplatsen. Och själva centrumanläggningen den byggs ut framåt Brandbergsleden. Och sen blir det två höghus. Åtminstone det ena är ett riktigt höghus för det är 18 våningar. Det andra är 9 våningar. Jag vet inte riktigt om det är ett höghus idag. En annan förändring med den här planen det är att vi börjar en förändring utav Brandbergsleden. Brandbergsleden idag den är ju verkligen en väg som är väldigt bred, höga hastigheter och inte särskilt trivsam miljö. Med den här planen så börjar vi ett arbete med att göra mer utav göra Brandbergsleden mer till en stadsgata. Den kommer förses med trottoar gång- och cykelväg utefter den här nya bebyggelsen. Även Norra Kronans väg kommer få en gång- och cykelväg. Och det blir en gågata mellan från Norra Kronans väg och in i förbi den nya bebyggelsen fram till centrum. Och det här kommer ju då verkligen, tror jag, att lyfta bilden utav Brandbergen. I samband med att vi behandlade det här planförslaget i kommunstyrelsen så väckte då Moderater, KD och Liberalerna frågan om parkeringsplatser för besökare till konstgräsplanen, skolan och idrottshallen. Idag använder en del av de besökarna den nuvarande stora parkeringsplatsen. Men den ägs inte av kommunen, även om många kanske tror det. Utan den tillhör centrumägaren som nu ska göra den här exploateringen. Och därför kom vi överens om att stadsbyggnadsförvaltningen skulle få uppdrag att hitta nya platser för att lösa besöksparkeringen till de här tre faciliteterna. Och Sven Gustafsson, jag och övriga i arbetsutskottet gav i stadsbyggnadsförvaltningens plan- och byggutskott gav också i onsdags det här uppdraget till förvaltningen. Men jättekul ärende det här och jag säger att äntligen så händer det någonting rejält i Brandbergen. Tack. Jag yrkar naturligtvis bifall till kommunstyrelsens förslag. Och då blir nästa talare Martina Mossberg, Moderaterna. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, det här är verkligen positivt för Brandbergen.
Brandbergen är en kommun som emellanåt gör sig känd som att vara en otrygg plats. Jag är rätt ofta i Brandbergen och trivs väldigt bra där. Men precis som Göran Svensson i sitt anförande här pratar om, det är en ganska tråkig plats som nu möjliggörs för bostäder. 300 nya bostäder, kontorslokaler, också utökad centrumyta. Det kommer bli ett lyft för Brandbergsborna och faktiskt för hela Haninge. Så med det så vill jag yrka bifall till kommunstyrelsens förslag, men hemställa om att få lägga ett särskilt yttrande. För när politiken är som bäst, det är när man konstruktivt kan hitta nya lösningar. Och det gjorde vi faktiskt på kommunstyrelsen, där trepartialliansen hade ett eget förslag som just handlade om oron för parkeringar runt om centrum. I den nya detaljplanen så möjliggörs ju parkeringsytor för både centrum och för de nya bostäderna. Men vi vet att under sommarhalvåret, när det är mycket liv och rörelse i Brandbergen, när gymnastikhallen, idrottshallen är öppen, när fotbollsplanen är igång och när skolan är igång, då är det svårt med parkeringsmöjligheter. Men konstruktiva samtal på kommunstyrelsen har nu raskt lett fram till att stadsbyggnadsförvaltningen tittar på den här frågan. För vi måste kunna lösa både och, så att det blir riktigt bra för Brandbergsborna och för alla som besöker Brandbergen, för att besöka fotbollsplan, idrottsanläggningar och annat. Så med det är bifall till kommunstyrelsens förslag. Och hemställan om särskilt yttrande. Sven Gustafsson, Moderaterna, varsågod. Tack, ordförande. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag och även ett gemensamt särskilt hemställan om att ställa ett gemensamt särskilt yttrande från trepartialliansen. Jag tycker att det här är ett bevis på att man kan samarbeta mellan samarbetskoalitionen och den borgerliga trepartialliansen. Jag tycker bara att det är synd att det ska ta så lång tid i processen innan vi får igenom egentligen ganska självklara saker. Utan trepartialliansen tog upp det här redan i beredning i stadsbyggnadsnämnden. Att det är ett problem vi måste lösa när det gäller behovet av parkeringsplatser utanför detaljplanområdet. Och jag vet inte om det beror på att vi har en dålig kommunikation mellan varandra, att vi inte kan lösa det här redan i stadsbyggnadsnämnden, eller om det beror på att styrkeförhållandena kanske blir de andra när man kommer upp i fullmäktige. Jag har ingen aning, men jag är väldigt tacksam över att vi nu har gett det här uppdraget om parkeringsmöjligheter utanför detaljplanområdet, och att vi verkligen utreder det riktiga behovet. För det finns konflikter när det gäller framförallt fotbollsplanen och även skolan och andra föreningar som utnyttjar ytor som egentligen inte är parkeringar idag. Va? Och det är ett kommunalt ansvar. Sen måste jag säga om detaljplanen, det har ju jobbats väldigt länge med det här förslaget, och det togs ju ursprungligen in under vingarna på Brandbergsberedningen. Där sitter Anna Ragnar. Och jag tycker att det är välarbetat, och jag tycker nog också att den största förändringen här, som kan vara lite svår att greppa innan man upplever det, det är ju att den här väldigt tydliga trafikseparationen mellan bil och cykel och fotgängare kommer att försvinna. Man kommer ta bort en cykeltunnel. Cyklarna ska ges plats på vägen, och då kommer vägen inte att bli en led, utan det kommer att bli en gata, och bilisterna kommer att visa mer respekt mot cyklisterna. Och 330 bostäder och över 5000 kvadratmeter verksamhetsarea, det är inte illa heller. Då är nästa på talarlistan Susanne Elman, Kristdemokraterna, varsågod. Tack. Kristdemokraterna hemställer om att få lägga ett gemensamt särskilt yttrande från tre par-
partialliansen och yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Vi ser positivt på förslaget till detaljplan och tror att den, förutom att bidra med fler bostäder och verksamheter, också i hög grad bidrar till en ökad trygghet för området. Genom att ta bort trafiksepareringen och möta cykel- och gångtrafikanters behov så kommer känslan av trygghet och den faktiska tryggheten att öka. I samband med ett eget förslag i kommunstyrelsen begärdes att en parkeringsutredning för dessa behov skulle tas fram, och vi kan konstatera nu att byggnadsnämnden har initierat ett ärende i frågan och är därmed nöjda med att kommunen tar ett helhetsansvar i parkeringsfrågan. Vidare så framförde Marie på kommunstyrelsen ett förslag om att bygga ett parkeringsdäck i slänten vid Norra Kronans gata, och hon undrar om det är något ni har tittat vidare på. Tack. Då är nästa talare Tobias Hammarberg, Liberalerna. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, det är jättekul att det nu händer saker i Brandbergen. Det har varit någonting som har behövts under väldigt, väldigt många år. Den här parkeringsytan runt centrum är inte den roligaste platsen i vår kommun. Men jag hoppas att det kommer bli en fantastisk plats att vara på och bo på naturligtvis. Vi från Liberalerna är jätteglada över att det här sker nu med att Brandbergen utvecklas, centrum utvecklas, nya verksamheter som kommer dit, mer folk och rörelse, och att man från kommunledningen också lyssnade på oss vid kommunstyrelsen där vi la fram det förslaget med mer titta över parkeringssituationen även utanför detaljplanen. Ja, mycket gott har sagts redan här utav tidigare talare. Jag ska inte bli långrandig, alla börjar bli trötta. Så jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut samt hemställer om att få lägga ett gemensamt yttrande tillsammans med trepartialliansen. Och då är nästa talare Anna Ragnar, varsågod. Ja, jag sällar mig till lovsången. Vad roligt att det händer någonting, och att det händer någonting i linje med Brandbergens utvecklingsprogram. Jag var under frågestunden lite orolig för att den hade begravts i en minoritetsledningsstyrd låda. Men det visade sig att den existerar. Tack för det. Bifall. Och då är nästa Petri Sallonen, Centerpartiet. Varsågod. Herr ordförande, när det är så roliga frågor om där vi bygger Haninge, så är det viktigt att bara gå upp och yrka bifall till det här. För det här är väldigt roligt att vi kan utveckla Brandbergen på det här sättet. Med allt det andra som vi bygger med stadskärnan i handen, det vi håller på med Jobro och Västerhaninge, känns ju helt fantastiskt. Det jag ville lyfta upp, och jag instämmer i alla de positiva ord som har sagts här. Jag ville bara nämna det att Centerpartiet drev på i själva samrådsförfarandet. Vi önskade att ha en restaurang högst upp i den högsta byggnaden i Brandbergen. Vi hoppas givetvis att, nu blir det inte, vi kommer in med förslaget lite sent, men vi hoppas att vi i något hus i Haninge kommun som vi bygger högt kan ha en restaurang, och att Centerpartiet är de som har tagit initiativet till det. Nu har jag sagt det. Tack. Då är nästa Samuel Skånberg, Vänsterpartiet. Varsågod. Ordförande, ledamöter och åhörare. Det är roligt att säga att det kommer byggas i Brandbergen och att vi gör något bättre av den stora parkeringsplatsen som inte är speciellt tilltalande och vars mark inte utnyttjas på ett bra sätt. Det är roligt att det byggs mer. Några saker vi i Vänsterpartiet vill belysa. Det sägs en del om parkeringsplatser, och det sägs också lite grann om cykelplanen, men inte så jättemycket. Och bristen på cykelpumpar, bara som ett exempel, tas inte upp. Det vill vi ändå framföra. Vi måste åka iväg rätt långt för att pumpa våra cyklar. Det står en del om trygghet också, och det är mycket bra. Brist på belysning och nedgångna miljöer. Något som är väldigt viktigt för tryggheten också är att det är rörelse på kvällstid. I nuläget är det inte dags att besluta om vad slags bostäder det kommer vara. Men vi i Vänsterpartiet vill gärna se att Haninge bostäder ser till att utöka sitt bostadsbestånd i och med den här utbyggnaden. Och vi i Vänsterpartiet har drivit frågan om allaktivitetshus i Brandbergen. Det är något som har framkommit i medborgardialoger,
och vi är övertygade om att ett allaktivitetshus kommer bidra till ett mer levande föreningsliv, mer liv och rörelse i Brandbergen. Och det blir bra på många sätt med fler offentliga träffpunkter där folk kan träffas från olika åldrar och med olika intressen. Och då kopplat till tryggheten, att det kommer förhoppningsvis skapa mer liv och rörelse och att folk rör sig ute på kväll och skapar trygghet. Jag tycker annars att förslaget ser bra ut och yrkar bifall på kommunstyrelsens förslag till beslut. Då har jag ingen mer på talarlistan när debatten avslutas. Svaret är ja. Då följande yrkanden framkommit. Jag yrkas bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut från Göran Svensson. Socialdemokraterna, Martina Mossberg, Moderaterna, Sven Gustafsson, Moderaterna, Susanne Enman, Kristdemokraterna, Tobias Hammarberg, Liberalerna, Anna Ragnar, Petri Salonen, Centerpartiet, Samuel Skånberg, Vänsterpartiet. Sen har vi hemställt om att få lägga ett särskilt yttrande från Martina Mossberg, Moderaterna, Sven Gustafsson, Moderaterna, Susanne Enman, Kristdemokraterna och Tobias Hammarberg, Liberalerna. Är yrkandena rätt uppfattade? Svaret är ja. Då finns det bara ett förslag till beslut och det är kommunstyrelsens förslag till beslut. Kan fullmäktige besluta enligt med förslaget? Svaret är ja. Kan också fullmäktige tillstånd att lägga det särskilda yttrandet? Svaret är ja.